Så här långt har vi ju hört de som åker skidor, förespråkar skidor och våra egna marknadsanalyser. Så innan vi går in på den hårda biten, förhandlingsupphandlingen, så tänkte jag kolla hur många fått bättre insikt om marknadsmöjligheterna efter dagen än vad ni hade innan ni klev in här, räcker upp en hand. Ni borde ha kunnat det, ja. Det där ser bra ut, för det har vi uppnått det målet, för det är det handlar om. Finns det en marknad? Finns det en affär här? För gör det inte det, då ska man inte göra något sånt här. Ingenting annat heller. Så vi har marknadspotentialen här, det är det vi har velat uppnå hittills idag. Och då är det dags att gå in på själva förhandlingsupphandlingen. Det som är då knytpunkten till att knyta kapitalet till den här utmärkta idén. Och jag släpper in Anders Kylser, upphandlingschef Botkyrka kommun. Varsågod. Vi har haft en hel del resonemang kring hur vi ska handla upp det här. Botkyrka kommun är ju en upphandlande myndighet och omfattas av lagen om offentlig upphandling. Och det är alltid lite knepigt, för då kan man inte alltid i alla lägen sitta och förhandla med leverantörer och investerare för att hitta bra lösningar. Men lagstiftningen i sig ger möjligheter, och det är det vi har tittat på. Så vi kommer att göra det här som ett antingen ett förhandlat förfarande eller en konkurrenspräglad dialog. Och det kommer vi att publicera under nästa vecka, den första anbudsinbjudan eller ansökningsinbjudan. Vi har också valt att säga att vi kommer inte att projektera, göra några projekteringshandlingar eller någonting sånt, för att vi tror att det är faktiskt marknaden som är bäst på att göra det och göra de bedömningar som vi behöver ha med oss i den upphandling vi ska genomföra för att hitta rätt part till Botkyrka kommun, för att faktiskt också åstadkomma det som Stockholms Ski Center ska stå för. Dels titta på den tekniska lösningen naturligtvis då, men också titta på vad är det för andra bitar runt omkring som kan vara viktiga för någon som vill samarbeta med Botkyrka kommun. Och exakt hur det samarbetet kommer att se ut, det är också en del i den förhandlade förfarandet att utmejsla det. På vilket sätt ska Botkyrka kommun tillsammans med någon faktiskt driva och utveckla det här på rätt sätt? Vilket innebär att vi kommer att göra en ansökningsinbjudan som sagt under nästa vecka. Vi kommer att ställa lite krav när det gäller de som vi vill jobba tillsammans med i det förhandlade förfarande på. Vi vill ju att man ska ha muskler för att kunna faktiskt klara av en sån här investering och också en långsiktighet. Och där är det ju också en uppmaning, om det nu finns nischade företag eller leverantörer här, att faktiskt också fundera på vem skulle jag kunna tänka mig att jobba ihop med framöver. Vi kommer inte i själva inbjudan att låsa fast att man måste tala om vilka man kommer att jobba med, för det tror vi är en del i det förhandlade förfarandet när vi tittar på de lösningar som ska till. Att man måste ha en möjlighet att knyta till sig olika typer av underleverantörer eller samarbetspartners. Så det kommer vi lämna väldigt öppet. Vi kommer sen efter det, den här kommer att ligga ute fram till någon gång under augusti månad, slutet på augusti skulle jag tänka mig, mitten på augusti. Därefter kommer vi att göra en selektering och välja ut tre stycken jag har skrivit här. Vi får se hur många anbudsansökningsinbjudningar som lämnar in och vill vara med. Men vi tror inte att vi ska ha för många, därför att det kommer att ta alldeles för lång tid. Utan vi tror att någonstans mellan två och tre stycken som vi kommer att förhandla med. Sen genomför vi en förhandling. Och då kommer den ske i lite olika steg, och då kommer det bli ett intensivt arbete. Det finns en förhandlingsdelegation från Botkyrka som kommer att vara med i det här förfarandet. Och där vi också då parallellt kommer att förhandla med samtliga de som vi har valt ut att vara med. I olika typer av faser, jag kommer in på det om en liten stund. Men inom de områdena då som vi har mejslat ut. En del av det som har legat med i analysen här kommer att vara inspel i den upphandlingen, eller i det förfarandet. En del kommer att vara sådana krav som Botkyrka ställer, att det här vill vi att det här ska gälla. Men väldigt mycket kommer att vara öppet, för det, vi tror att på den dialogen tillsammans med de som faktiskt kan det här mycket bättre än vad vi kan. Efter det så kommer vi att stänga förhandlingen och ge dem som möjlighet som har varit med i det här att då lämna in ett anbud och tala om att så här vill vi lösa det här ihop med Botkyrka kommun. Så här tittar vi på finansieringen, så här kommer den tekniska lösningen att se ut. Och så kommer vi att ha ett antal utvärderingskriterier att värdera och titta på vem är det som vi faktiskt då ska tillsammans genomföra det här uppdraget med.
som då är kopplat till utvärderingen. Och sen kommer vi naturligtvis att skicka ut ett tilldelningsbeslut, precis som i offentlig upphandling, tala om att så här blev det när vi blev klara. Och det kommer också tecknas ett avtal på något sätt. Och sen hur mycket det avtalet innehåller och på vilket sätt det är, det är jättesvårt att säga idag. Vi vet inte lösningen. Vi har inte riggat upphandlingen på det sättet så att vi kan i detalj styra det. Däremot så kommer vi under hela förhandlingsförfarandet ha avtal och juridik med som en del. Johan Holgersson som är chefsjurist kommer att ingå i vårt upphandlingsteam. För att också parallellt med det här lyfta de frågorna utifrån ett leverantörsperspektiv. Vad är det? Vilket avtal ska vi ha? Hur ska det se ut? Hur långt ska det vara? På vilket sätt ska vi reglera olika förhållanden mellan kommunen och part i det här fallet då? Det där är de områdena som vi kommer att jobba när det gäller förhandlingen. Den tekniska lösningen kommer naturligtvis att vara en del. Vi var inne lite grann på vilken typ av kylbärare det ska vara. På vilket sätt ska den grävas ner? Hur mycket ska vara upp och ner? Utifrån det perspektivet. Så det kommer att vara en del. Däremot så kommer vi inte att lämna ut några förprojektering eller projekteringar på det, utan vi tror att det är det faktiskt då anbudsgivaren och de som vi samarbetar och förhandlar med faktiskt ska göra. Drift och underhåll är en viktig del naturligtvis. Se till att man får bärighet på det här på lång sikt. Att vi faktiskt har en bra relation med den som vi kommer att ha tecknat avtal med för att hantera drift- och underhållsfrågor. Miljöperspektivet, jätteviktigt för Botkyrka. Hitta innovativa lösningar. På vilket sätt ska man kyla ner det? Är ammoniak bästa sättet eller finns det något annat alternativ? Vad finns det i framkant som vi inte vet men som ni som leverantörer kanske vet för de som representerar leverantörsledet? Samverkan naturligtvis också. Hur vill ni samverka med Botkyrka kommun? Finansieringen kommer vara en väsentlig del i diskussionen. Det tror jag att vi kommer att lägga en hel del tid och kraft på. Att hitta lösningar. Vad är det Botkyrka kan erbjuda i en sån här lösning? Och på vilket sätt kan det stimulera en entreprenör, en investerare att vara med och faktiskt förverkliga Stockholms Skicenter? Det kommer vi att lägga en hel del tid på. Och naturligtvis affärslösningen kopplat till det. Hur ska samarbetet se ut framöver mellan Botkyrka kommun och dess bolag UBAB i det här fallet då, och leverantören, entreprenören och naturligtvis som jag var inne på avtalsbiten. Vi har gjort en projektorganisation kopplat till den här upphandlingen för att vi känner också när vi sitter i förhandlingsdelegationen så kommer vi att få frågor från de som vi förhandlar med om olika typer av inspel. Och då finns det en strategigrupp med politiker från kommunstyrelsen. Katarina, Peter, Jens och Jimmy kommer att vara en strategigrupp som vi har möjlighet att bolla direkt med och säga att det här är en fråga som har kommit upp i förhandlingen. Hur ska vi hantera den? Vad kan vi göra? Vad kan vi backa tillbaka på för att gå in i förhandling och hitta bra kreativa lösningar? Sen finns det en styrgrupp med Peter, Anders, Christer Kalt och Leif. Och till den knyter vi förhandlingsdelegationen som är förutom jag själv, Peter och Anders och där också Johan Holgersson kommer att vara med som en resurs också i hela den delen. Då. Och där har ni lite beskrivningar också på olika roller. Till det här så kommer vi naturligtvis att koppla olika typer av referensgrupper, resurspersoner. För vi har inte all spetskompetens som behövs och det kommer vi att behöva knyta till oss. Och då kan det vara allt ifrån representanter från Skidförbundet, tunnelexperter, byggprojekt, lokala idrottsklubbar, kultur, fritning, det kan vara forskning och så vidare som vi knyter an för att faktiskt se till att vi hittar den rätta lösningen. Vi kommer att annonsera upphandlingen via ett upphandlingsverktyg som vi använder oss av Visma Opic. Som många av större byggföretag och investerare prenumererar oftast på någon form av tjänster man får information om när upphandlingar är ute genom vissa områden som man är intresserad av och den tillhandahåller Visma Opic. Ni kommer också hitta information via kommunens hemsida. Och om ni lämnar kontaktuppgifter eller om ni har angett kontaktuppgifter i samband med att ni har anmält er till det här så vill jag gärna ta del av den för då kommer vi att skicka ut ett meddelande via upphandlingsverktyget att nu är upphandlingen annonserad. Vi kommer också på hemsidan lägga upp en direktlänk så att man kan komma direkt in i vår sajt för
pågående upphandlingar så att man inte behöver navigera via hemsidan och näringsliv för att komma till rätt ställe. Så det kommer vi fixa till också. Så är tänket. Vi har valt att inte göra det som en traditionell upphandling med ett färdigt konceptuellt förfrågningsunderlag och kravspecifikation. För vi tror inte att vi kan göra en sånt tillräckligt tydligt underlag för att presumtiva anbudsgivare ska kunna lämna ett pris på ett sånt här uppdrag. Utan det här är att hitta ett sätt att samarbeta, att nyttja marknaden och hitta ett sätt att samarbeta och se vad Botkyrka kan spela in i det här för att få en bra lösning där vi kan tillsammans förverkliga Stockholms skicenter. Så att vi får längdskidåkare som åker. Och att de inte åker till Torsby, trots att jag är värmlänning, så får vi se till att de kommer hit. Det kommer att vara en tuff höst för de som väljer att vara med i det här. Det är som sagt var intensivt. Vi har inte sagt någon tidplan. Ambitionen är att driva på det här så fort som möjligt. Den tidplan som gäller just nu är att vi kommer att selektera ut under slutet på augusti, början på september. Senast i mitten på september ska vi ha valt ut de som ska delta. Helst tidigare. Det beror lite grann på också hur intresset är. Och sen så handlar det om förhandlingar under hösten. Det här verkar vara tre delar. En operatör som ska sköta det. Det blir väl driften också då kanske. Sen är det någon som ska bygga den också. Har ni någon budget på det hela? Så man vet vilken härad det rör sig om. Investeringsvolym. Om vi då jämför med de andra tunnlarna, om vi går på dem, vi pratar om 130 miljoner ungefär. Och då, vad är det som ingår i det? Är det byggkostnad och... Det är projektering och byggarekostnad och entreprenad. Ja, så det är byggdelen som ni räknar på 130? Mm. Cirkus. Och sen ska det in en verksamhet i det här, en operatör också då, som ska sköta... Det kan ju vara så att den som får uppdraget också åtar sig att drifta och sköta anläggningen beroende. Och det här är väldigt öppet utifrån vårt perspektiv. Vi har inte sagt att det ska vara det ena eller det andra, utan det handlar om att hitta kreativa lösningar under förhandlingsförfarandet. Där det faktiskt kan vara så att det finns en entreprenör som säger nej, men vi kan fixa alltihopa. Vi bygger, tar ansvar för det och vi vill ha den här typen av samarbete med Botkyrka kommun. Så att ni kan, okej, okay. Jag tolkar. Så ni huvudlinjen är ändå att ni vill köpa en byggentreprenad på det hela. Och sen kanske man driver det här själv. Nej, alltså vår utgångspunkt i diskussionen har inte varit att vi ska köpa någon byggentreprenad, en totalentreprenad eller generalentreprenad för byggnation. Utan vi vill hitta ett avtal med en partner som fixar den här anläggningen tillsammans med Botkyrka kommun. Och där vi kan ha olika typer av diskussioner kring finansieringsmöjligheter för att då lägga in i det här. Utgångspunkten är ju egentligen att det ska inte kosta Botkyrka kommun speciellt mycket pengar. Men vi vill skapa en anläggning som vi tillsammans kan jobba med på olika sätt. Så därför är det därför vi har valt det förhandlade förfarandet. För hade kommunstyrelsen avsatt x antal miljoner för att bygga det, då hade vi kunnat projektera och gått ut och byggt det själva. Men det har vi valt att inte göra, utan vi vill hitta en kreativ lösning. Har ni funderat något över fastighetsjuridiken här i den hela... Det här ska ju på något sätt finansieras med lånade medel och pantsättningsmöjlighet och sånt där. Har ni tänkt på det någonting? Vi har diskuterat tomträtt. En allra helst långt arrende, men det är i så fall tomträtt. Ja. I så fall. Mm. Mm. En annan fråga man kan ställa sig, det är just bygglov och såna här saker. Man startar den här processen. Överklaganden och annat, det är ju en parameter som ligger i intresse. Vi har ju andra projekt som av olika skäl inte har gått så fort och så bra, så att säga. Och här, det här får inte hända igen, det är en del. Den andra frågan som man kan ställa sig, det är att bygga en sån här skidtunnel optimalt, det är en typ av kompetens och excellens som det finns rätt många som kan och gör, och från de riktigt stora herrarna. Sen det här med att känna för och driva en verksamhet. Där är det inte säkert att man är så divergerat intresserad så att man är så optimalt bäst på just det också. Och av det skälet så är det egentligen två delar i det här. Och sen så är målet att
ingen skattebetalare i Botkyrka ska betala någonting för det här, utan bara kunna nyttja det och se det som en resurs i närmiljön och boendet i hela regionen. Så det här är ju de riktigt svåra knäckfrågorna, att hitta den modellen. Och precis som nyss sades, hur säkerställer man finansieringsmodellen så att det pantförskrivs bättre? Har ni funderat på banor om crowdfunding exempelvis, där man och preferens, ett nytt bolag, konglomerat med preferensaktier och sådana saker? Kan flika in. Anledningen till det här förfarandet är att vi har fått en mängd av uppvaktningar. Och då har varit väldigt olika komponenter i det här. För att tala klartext, driftsbolag externt som driver det med själ och hjärta, kompetens som herrarna här borta. Hur ska ett bolag äga tunneln? Ska det vara delar? Ska det vara en OPS-lösning? Det finns massa grejer, bollar upp i luften. Och till slut sitter vi, nej, nu måste det komma ett konkret erbjudande utifrån det externa. Och det finns ju sådana lösningar som Skistar till exempel, som går in och köper. Men de köper ju inte marken. De går in och köper ett koncept som redan funkar. Det är så det ser ut, allt som oftast. Så att det här måste vi som kommun trycka på förstås, och det gör vi. Vi vill verkligen ha det gjort. Sen kan affärslösningen se ut på väldigt många olika sätt. Men det ska ju externa proffs hjälpa oss med. Och det är allt från legeringen i betong till hur det ska driftas, nå marknaden. Det är ju mängder av frågor. Så vi har jättemycket idéer och fått idéer till oss. Men det här måste ju ner till olika affärsmodeller, så att investerarna kan möta kommunen i slutändan. Så ser det ut. Och jag tänkte det du var inne på första med bygglov etc. Vi har ju haft en dialog med de få fastighetsägare som finns runt omkring här och har fått positiv respons. Vi har träffat Länsstyrelsen vid ett antal tillfällen och också fått positiv respons i och med att det här ligger inom strandskyddat område. Man ser ju väldigt från Länsstyrelsens sida viktigt det här med friluftslivet här ute. Så att det är det vi har. Och de här utredningarna som jag grovt och redovisade för syftar ju till att kunna vara till stöd i samband med ett bygglov. Och nu pratar vi samhällsbyggnadsförvaltningen, men också tycker någonting. Vi jobbar på samma ställe. Samma hus. Ja, samma hus. Så att, ja. Är det planlagt det här området, detaljplanlagt det här området? Nej, eller? Det är det inte. Det är bygglov direkt eller? Vi bedömer att vi kommer lämna in ett, vi har så mycket material så vi skulle kunna lämna in ett förhandsbesked om bygglov redan till hösten. Det vi behöver göra då tillsammans med en part är naturligtvis att säkra sträckningen. Anders var ute och sprang på morgonen och hade lite funderingar. Vi behöver låsa den helt enkelt. Men de här utredningarna som vi har tagit fram nu visar ju på att det är möjligt att göra det. Och de här lösningarna kring affärsmöjligheter och konceptuell design för det är ju en del av det, varför vi har valt ett förhandlat förfarande också. För vi tror att det faktiskt är bättre att sitta och diskutera och resonera tillsammans med ett antal intressenter kring hur den lösningen ska se ut. Ja, slut på frågor. Ja, tack så mycket, ja. Anders Kjusser.